Hej Johan. Frida. Fan, det var länge sedan. Vad snyggt du har blivit, Johan. Tack. Så, vad gör du nu för tiden? Jo, jag skriver lite grann. Och så. Just det. Mm. Det hörde jag ju. Vad skriver du? Det är lite olika. Jag har fått en del krönikor publicerade och så. Men jag, det är väl inte riktigt det jag håller på med, utan det är mer typ böcker, skön litteratur. Mm. Kul! Däcker det eller? Nej. Tack snälla!